Alltså, jag ser inte personalen som jobbar här som lärare. Jag ser så här, kompisar bara, för man har så bra relation med dem. Man kan skoja med dem, man är vänner med dem, man kan ha så här en dialog med dem. Lärare ska ju vara motiverande, kreativ och ha höga förväntningar på sina elever. Vi försöker att väcka barnens nyfikenhet och intresse för att lära och få nya kunskaper och färdigheter. Jag fick dem att göra halsbander och göra väskor. För att man får lära sig göra olika saker, man får lära sig med kroppen och sånt. Alltså fördelen med att använda ActiveBoard är att det är ett levande verktyg. Det gör min undervisning roligare, barnen tycker det är mer spännande. Man har hela tiden tillgång till en stor informationsbank i form av internet och allt annat är lättillgängligt. Det gör det mycket mer spännande än när jag själv gick i skolan när jag var liten, när det bara fanns tråkiga blackboards eller whiteboards. Läraren tar en internet eller skriver någonting i datan, då det kommer fram i ActiveBoarden också. Vi sjunger och vi lyssnar på musik, vi kör lekar. Och vi skriver på engelska. Vi får läsa böcker på engelska. Man är bra kompis och man kan lyssna på varandra, man kan lita och man är snäll mot varandra. En bra vän ska vara någon som ställer alltid upp för dig. Att man ska lyssna, man ska inte slås. På lagunen kan man göra faktiskt väldigt mycket. Man kan pyssla en hel del, man kan baka. Vi har mycket spel, vi har datorerna. Alltså, vi har en helhetsbegrepp kan man säga, liksom, där vi kompletterar skolan till väldigt mycket. Alltså, det här är en riktigt bra skola med bra atmosfär. Du kommer komma överens med allihopa. Du kommer få en bra framtid om du går här. Plugga kan vara kul.